Hallå människor! Idag är det skoldag, första dagen. Och vi har ju det här strugglet som vi alltid har. Luktar den här tröjan? Det funkar. Det funkar, perfekt, då behöver jag inte byta. Jag kommer gå i flipflops till skolan för jag har ingen skolmiljö. Oskar går runt naken hemma. Nej, han har kalsonger och t-shirt. Han var naken. Men, jag brukar gå naken hemma. Och Erik brukar träna naken. Och vet ni vad? Elis brukar duscha naken. Sådär. Hej då Elis. Hej då. Vi måste till skolan. Vi börjar typ så här om 20 minuter. Och det tar ju typ 20 minuter. Det tar 25-30 minuter. Bestick. Della el meckelmori. Och jag kommer sitta och käka på lektionen. För jag vet inte vad, ungs kastrull. Ja, jag kan mata. Fan, nu är mat nu. Rannorna. Det börjar bli tajtare och tajtare tid här. Alltså bilen väger vatten. Vad bra. Tada! Ja, vi är framme vid skolan och Erik ska snabbkäka lite. Och så för vi börjar om 4 finns minuter. Finns det ett bord här? Det finns ett bord där. Där kan jag sätta mig och käka. Men käka bara. Nej, men här. Jag börjar om 4 minuter. Precis. Kan jag sitta i bordet 4 minuter? Var det gott? Ja, den är helt tom. Vad kul att träffa alla. Ja, det här är sånt 16. Ja! Woho! Vi är först! Nej. 16, vi är ju för försenade. Det är inga här, så vi får väl då leta rätt på. Ja. Ja, så våra klasskamrater är inte här. Alla är ute och tränar i trillevallen eller någonting. Fan. Det är ju här. Ja, där sätter han ju. Titta om 30. Ja, Oskar var borta. Men vad är det här då? Entreprenörskap? Ja, men det ska ni ha nu med mig. Jaha, 16. Vi kom ju lite senare än vad vi trodde. Typ en och en halv timme. Vi missade lektion. Ja. Ja, men nu är det sista året. Nej, jag går trean nu. Kunde trean? Gick ni bara tvåan i fjol? Ja. Jag tyckte ni var så gamla då, redan då. Jaha, där ser man. Men vilken tur att vi får behålla er 2 år till då. Ja. Eller hur? Ja, det var ju tomt också. Kul du var här. Det var ju väldigt fascinerande. Har du sett dina betyg eller? Nej, inte jag heller. Hej då Oskar. Yay. Juhu. Vänster. Oj. Oh fuck. Hej. Det här var fel klassrum. Hej. 16. Vad kul att se er. Ni är på huggen. Solbrända och surfglada. Och... Ja. Ni har haft en bra sommar. Ja. Ja. Har du haft det bra? Ja. Bara jag var i juli var jag i Jämtland. Det var väl så då lagom kul. Men... Ja. Men det har ju varit bra nu, senaste veckan. Ja, fast då har vi jobbat. Har du gått på skenan och allting? Ja, det har vi. Jag tror. Ja, ses då. Hej då! Vi är klara. Start the car. Vi kanske ska åka skidor imorgon, för det öppnar på helgerna. Det finns alltid ett ställe där det är 400 meter långt med snö. Kan ni tänka er det? I augusti? Nej, kan ni inte. We are home. Hallå. Hello. Jaha, ni fick en frånvaro. Ja, vi har. Nu ska vi ut på äventyr. Ingrid, var har vi hamnat någonstans? Sveriges största vattenfall ska vi titta på. Ja. Ja. Ja, bananer. Ja, stort du var. Kolla Elis, man kan gå ut här. Oj jäklar, vad häftigt. Åh, fy fan vad blött det var! Regnbågen! Ja, det är regnbåge. Vad tycker du Erik? Jag tror inte vi kan klättra här. Jävlar, förstår du att hoppa här? Det här är lite sjukt. Ja. Då springer vi tillbaka för att hitta Ingrid! Jag har ingen mobil ju! Jag har såna grymma skor för det här. Ja.
De håller på att ta bilder här vid vattenfallet. Och Oskar ska gå ut där för Erik ska kunna få den snygga bilden. YOLO. Då har det fotats lite coola bilder. Alltså vi har fotat så jäkla coola, kolla bara den här. Jag har ju satt på dem på sportläge. Sportläge? Ja, vad fan. Oh yeah! Oh! Fancy! Det är vackert. Det är bra! Nu ska vi bada! Vill inte du bada? Jump in the water! Nej, jag halkar bara! Åh, oh, jävlar! Åh, oh, shit! Jävlar! Ja, jag gled ju lite iväg. Men det var en strump där. Och jag var en strump. Ja, ja. Berätta högt vad du tyckte om dagen. Ja, alltså att vara med er en dag så här, det var en av de mest spännande och äventyrslustna dagar. Jag aldrig har jag varit med så mycket som idag. Nej, Erik, det känns jag. Vad sa du? Hej då! Nej, högre en gång! Hej då!